Hello. Just gonna see. Nej, man går inte här va? Sådär. Sådär. Very nice. Enemy rocket on target. No. Trace the rocket. Find the shooter. Där har vi en hjälte. No. Jaha, ja. Vänta, kan han göra det genom sköld? Okej. Nej.
fel knapp. Ah, okej då. Amen. Vilken camper jag är. Ah, nej. Fan. Ja, jag sitter fast. Åh, dö inte. Vi healar lite. Wow. Nej. Men. Okej, vi kommer förlora. Hej. Om inte du... Ja. Wow. Powering on invasion units. Your mission is the destruction of the clone facility on Kamino, the source of the Republic's clone troopers. Expect resistance. We have a limited time to enact our four-phase strategy. Begin by slicing the facility's genetic archive and corrupting the stored samples. Goodbye,
run, run, run. Ja, det är någon bak också. Trevligt. Jag väntar det. Wow. Okej. Amen. Okej, vi kör first person här. Oh nej. Final slicing sequence begun. Controlling storage units. Nej. Eller? Archive under separatist control. Its contents will soon be useless. Reconfiguring form phase 2. New priority is to seize control over the two landing pads. Excessive firepower is permitted. Nu ska vi se om det är någon annan som har gått den här vägen. Ja, det är det. Där kunde man inte gå. Okej, det är ingen där. Åh, där är de. Åh, oh, nej, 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 nej. Kom igen då. Men kan de sluta? Okej, nu ska vi få ner den där. Okej, så var det inte ens jag. Kolla han på mig, kom fram. Död, hoppas. Nej. Okej. Så dåligt går det inte i alla fall. Bara jättedåligt. Men flytta på det.
nej, nej, nej. Bra. Där, ja. Ja, hej på dig. Nej, inte. Vad trycker jag på där? No, no, no. Oh, oh, ja, no. Ah, vi fick den. Okej, följer efter Bosk här. Va? Kom. Nu ska vi ta ut den här. Nej. Jag tror de har lite spräckning. Är den här? Hallå? Ja, det är ingen här. Trevligt. Oh, jo, det var visst någon här. Hej, tjena. Borde man inte kunna höra dem när de kommer? Ja, oh, man borde... Ja, oh, nice. Ja, de har ju där borta. Så vi tar här. Där har vi en. Granat. No. Den knappen. Bra. Oh, hej. Sam. Inga granater. Okej. Ah, nej, de har pärl. Hade jag träffat första gången då hade han varit död. Men det gjorde jag inte. Ja. Flytta. Hur mycket? Han har solo typ 500 HP eller? I don't know.
Kom igen då. Hur mycket får jag? Fick typ inga poäng för det. Granat. Sprängs. Very nice. Åh, vilken fegis. Let's go. Va? Okej. Har jag varit sådana förut? Ja, det måste jag varit. Och hans... Som där. Och han kan inte... Grisolera. Jag kanske borde... Let's do that. Dog han? Nej, det gjorde han inte. Hello my friend. Ah, jag fick inte honom. Ah, nej. Regenera, kom igen då. Jag vet inte om det här var den bästa hjälten, eller vad man nu kallar det. Åh nej. Åh nej. Vad händer? Alltså det... Ja, en till granat. Så hur ska man bara köra eller? Okej, nej, vi väntar lite. Nej. Spring. Kom igen. Hur långt kan han kasta? Okej, han kastar inte så jättelångt. Varför sätter han proximity mines här? De kommer inte komma hit. Förhoppningsvis. Kom fram. Okej. De har Luke, men han är typ död. Ja, jag har tappat lite. Ja, nu kommer han. Tjena. Ja, de står med en fuck i det här. Ja. Hade det varit bättre att gå?
testar att gå runt. Det är där. Har de Ray också? Nej. Åh, vänta, de har Chewbacca. Ja, det har Vad skulle man kunna göra? De har Luke, de har Rey, de har Chewie. Andra sidan verkar jobba här. Okej, jag tar tillbaka det. Nu kommer Rey. Hello, missa. Hallå. Jag sitter fast. Okej, det där. Alltså, Chewbacca alltså. Ja, vi förlorar ju här. Så det är omöjligt att komma förbi den där. Ja, kolla. There's troopers defending our home. Separatists are coming in fast. We need to lock down the genetic archive and take the clankers out. You don't die for glory or the Republic today. You die for your brothers. De ska inte ens få komma förbi den första checkpointen. Säger vi. En granat. Oj. Get fucked. No granat. Åh, oh, där står den.
Kan man skjuta igenom det? Ja, det kan. Eller? Nej, det kan man inte. Jag håller dem här. Åh nej, åh nej, åh nej. Jaha, vad ska du göra nu då? Okej, nu tar vi här. Det är en... Vad håller de på med? Är det där uppe de är, eller? Ja. Oh, granat. Kom ner. Oh nej, oh nej, oh nej, hello. Mm, jag hör någonting här borta. Nej, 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 va? Har de lyckats? Okej, här då. Åh, nej, nej, nej. Har de kommit in? Varför? Åh, nej, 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 nej. Okej, bra. Dö inte. Åh, nej, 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 nej. Okej. Ta den och den och spring. Oh, no, no, no. Granat. Oh, men. Jag gjorde ingen nytta alls. Hej. Ja, de fick inte 100 eller vad? Jag ska få se om jag på något sätt kan få till så att det blir rätt aspect ratio på. På streamen. Eller på spelet, streamen har... Ah, nej, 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 nej. Don't do that. Dö. Du får inte leva. Kom hit. Kom fram. Kom fram. Oh, no, no, no. Åh, nej, nej, nej. Åh, där! Okej, vi väntar tills... Tills vi får tillbaks... Där! Nu! Okej, kom igen! Kom igen! Okej, jag ska ta den här personen. Yay! Unidentified enemy deploying to the field. Åh nej, inte sanitary. Och inte själv heller, tack. Granat. Dö, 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 kom igen, kom igen, kom igen. Fan, såg han mig? Åh nej. Ah, okej, vi... Vi går hit.
Tagget är läckt. Kan man komma därifrån? Ja, det kan man. Men... Wow. Kom igen va. Ja, oh, nu kommer. Kom igen. Haha. This is very good weapon. Allied reinforcements have arrived. Kom igen då. Kommer det folk där? No. Kommer det folk här? No. Där. Åh, oh, nej. Inte bakom. Ja, ah, fan. Oh, jävlar vad lite. Nu kör vi. Åh, nej, vad hände? Nej, va? Ah, så tog någon det. Ja. Där borta. Okej, nu springer vi bara. Nu kör vi. Kom då, lag. Det var inte ens här vi skulle. Och där har vi en person. Okej, det gick inte bra. Nej, hej. Jag håller han på mig. Han har... Och där, nu. Vi tar honom faktiskt. För att han kan skjuta. Och jag gillar hjältar som kan skjuta. Eller ha vapen. Okej, vi går. Okej, vad gör han? Kom nu. Den gör någonting. F, vad gör den? Vet inte. Ah, vänta, han har ett sikte på. Fan vad jobbigt. Kan man stänga av det? Vänta, det kanske är bra här. Ja, det här. Kom igen då. Åh, nej. Vi backar. Åh, nej, backa. Spring. Jag håller här. Kommer någon? Nu ska vi se. Nej, vänta. Så de kan komma bakom. Nej, han håller det bra. Duktig pojke. Åh, Palpatine.
Vänta, de kan komma härifrån också då. I do not know. Vad är F? Ah, den. Ah. Det här är ju fett bra. Yes. Jag går och hjälper. Dom. Nope, det gör jag inte. En granat, har vi det? Okej, jag kommer dö. Vi går in här. Tjena. Åh, nej. Stick iväg. Fuck. Var det därifrån? Nej. Åh nej, bosk. Hur kom han ut? Aha, han kastade den där. Ja, men vi tar dem. Ja, det här var ju trevligt. Vi har dem, det är lätt. Åh nej. Fuck. Ja, oh, nej. Ja, oh, jag fick inte särskilt många. Vad oh, fan. Det var... Okej, okay, jag går där då. Okej. Very nice. Very nice. Oh yeah. Ah, jag fick ganska mycket på det. Okej, det här får bli den sista. Okej, då slutar vi där. Vi får se hur lång tid det tar för den att stängas av. Eller vi väntar och ser hur mycket credits vi har nu. Oh! Och så kan vi öppna den här också bara för att... Då stoppar vi det.